Ja, så du føler gammel i dag, Bengt? Hva? Du føler sliten og gammel, kanskje? Ja. Steter meg som er feil nå, da. Ikke så pigg. Men hvor gammel har du blitt nå? 67. Ja, men du tigger ikke penger, gjør du det? Tigger du penger? Nei. Hva skal vi gjøre med alle tiggerne så de skriver så mye? Ja. Hva gjør du med det? De vet jeg ikke, men det er tragisk at det er som det er. Vi lever i en orettvis verd. Ja, men vem ska ha lov att tigga i Sverige, tycker du? Vem ska? Ha lov att tigga. Lov att tigga, ja. Ska vi ha skillnad på folk? Ska svensken tigga på exempel? Norsken? Ja, alla har väl rätt att tigga om de behov finns. Du menar, ja, det tycker jag. Men då ska det näcka utlänning och tigga. Bara med svensken som står och tigga. Vad ska jag göra med det? Som jag. Ska de få lov att hålla på? Jag tänker på Frälsningsarmén som står med bössan och skramlar. Det är tiggeri. Det är det väl på sätt och vis, i princip. Ja, det gör väl ju oavsett något tigger de om? Nej, det gör de inte. Nej, det är bara att ta det. Absolut inte. Har de, tar de inte sån tiondel? Nej. Nej. Vi gör ut vår litteratur gratis också. Ja, vad tjänar pengar på det då? Vi tjänar inga pengar på det. Nej, men vad tjänar de pengar på det heter oavsett? Nej, det bara kostar. Ja, sådana egna pengar, det är fint. Var kommer de pengar på, himlen eller på? Nej, det var, varje person har ju egen kassa. Var kommer de med kassa? Ja, jag får pension och jag har jobbat förut. Ja, sådana. Ja, är det ett par gamla galsam? Är det inga ungdomar som inte har pension? Det finns inte många ungdomar här i... Ja, sådana. Ja, men i hela världen, hela världen. Ja, där finns det ju många. Vad lever de då? Vilket tigga pengar? Det vet jag inte. Det jag går för det. Okej, men alltså, tigri ska, det ska jag få komma med nu. Det måste till alltså. Mm. Ja, det tycker jag håller. Men det kommer snart att ta slut också, alla orättvisor och så. Ja. När nya världen kommer. Ja, nya världen, eller ny värld då. Mm. Det kostar, vem ska betala den världen? Hur ska den komma på? Jehova och Gud, han kommer att lösa alla dessa problem. Han tar bort all krig, krig. Absolut. Imorgon då, snart, vad ska det se med nu? Krigen. Dagen och timmen vet vi inte, men... Han har på 1000 år med krigen, men det kan se noe enda på 1000 år. 5000 år, kanskje 10000 år. Hva kommer det til? Han tar så lang tid å bestemme, beslut. Og ta et beslut om det. Han har en tidsschema som han arbeter efter. Ja, men det er en veldig lang tid som tid skal gå, da. Ja. Det er mange tusen år, jo. Men for menneskene er det lang tid, men for skaparen är inte lång tid. Ja, men tänk på mycket människor som måste lida i mellantid. Ja, mm. Så tänker inte på det. Jo. Vad ska vi göra med det då? Vi ska ha snabb, vi måste ha snabb av oss nu. Du är här idag med sig. De kommer att ta oss hand om i framtiden. Vad är framtiden? Du ser på jorden, ser du. Framtiden. Mm. Ja. Hur vet man det då? Vi är ju på jorden nu. Det är framtiden. Det står i Bibeln. Ja, men det är ingen framtid. Alla krig och slår varandra. De är slakter varandra. De slakter varandra. Isar det gängen. Det är politiker och religion som har ställt till det. Ja, men det, du är mer religion i år, vilket? Jo, men det är en helt annan religion. Ja, vilken religion är det då? Nej, det är sanningen. Sanningen, ja. Ja, okej. Alltså, ingen tigger eller tigger in och leta sanningen. Vad tycker du? Ska det tiggas eller inte tiggas? Ja, då måste du tänka. Ja, de som är tvungna, de får ja, göra det. Men varför är det tvungna? Det är inte fel politiken då? Mm. Det kan dela med sig det rike. Mm. Ska vi se det? Är du enig? Är du enig? Om de rika ska dela med sig? Ja, ska ja, det är om de vill. Vill, de måste. Sist. Ja.